Istället för vanliga potatischips som har både mycket kolhydrater och fett och kan ställa till det för blodsockret, så kan man göra grönkålschips. Grönkål är en riktigt supergrön sak och chipsen passar både till fredagsmys och som ett skojigt tillbehör till stekt fisk, kött eller kyckling. Vi tycker de är goda även när inte alla blad blir jättekrispiga. Men om man vill ha dem jämnfrasiga så får man lägga ut kolbladen i ett lager på plåten och köra i flera omgångar om man gör mycket chips. Till det här så behöver vi färsk grönkål, olivolja, havssalt. Sätt ugnen på 175 grader. Repa bladen. Använd inte den grova mittstjälken i detta recept. Häll olivolja över bladen och salta efter smak. Blanda runt. Lägg ut på en bakpappersklädd plåt. Grilla i ugnen i cirka 7-10 minuter beroende på ugn. Men passa dem noga för de bränner lätt.